allihopa. Nu ska jag svara på frågor. 5 frågor ska jag svara på. Och det första börjar vi med ät en stark grej. Okej, nu. Jag tog en sån. Den heter Sribi Shahidi. Och jag såg inte sån. Nu ska jag ta den. Jag vågar inte. Jag vill inte. Okej. Skär en citron i 2 delar och lägg den i ögonen. Okej, hämta. Så jag ska lägga dem i ögonen också. Där står kärnorna. Ät en vitlök. Varför gör ni så mot mig? Alltså måste jag äta en vitlök. Jag orkar inte. Okej. Okej. Mamma sa att jag fick ta en hel. För att de ska göra mat av den. Så jag fick bara ta en grej. Ensam. Okej, jag är klar. Så ska jag. Min öra. Borsta tänderna medan du dricker och äter en banan. Seriöst. Okej, här är jag. Vi hade inte banan så jag tog morot istället. Och jag har juice. Alltså apelsinjuice. Okej, morot. Off. Okej. Jag hämtade en citron för att jag läste att det stod ät en citron utan att göra en min. Så jag tog med mig en citron och jag kan inte läsa. Så, då kör jag. Alltså man kan inte göra så, det går inte.
Jag vill gärna äta, jag kan äta men jag vill inte. Man kommer göra en min, jag bara vet det, jag kommer förlora på det här. Okej, nu kör jag. Okej. Jag äter det. Okej. Jag tror det var allt. Prenumerera mig. Gilla mina videos och kommentera. Hejdå.